Hej. Vi behöver snacka. Jag är trött på det här. Jag vet inte om jag orkar mycket mer. Det känns som vår relation är byggd på lögner. Visst, du är rätt grym på rätt många sätt, men så gör det också bara så löjliga grejer ibland. Jag menar, ska du ha två så får du åtminstone göra något med den andra. Bara för att den nya är längre eller inte när det är bättre. Du kan inte ens hantera den. Och du. Du är också två. Vet du ens det? Vet du ens att du har två kameror? Presenteras i samarbete med Huawei. Ja, jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det där. Det var väldigt underligt. Men ja, tror det eller jag hade faktiskt en riktig poäng med det där. För jag pratade om OnePlus 5T och Razer Phone. Två telefoner som vi har testat de senaste veckorna. Och vi har fulla tester av dem båda på surfa.se. Länk finns till båda testerna i beskrivningen här om du tittar på YouTube. Så okej, om vi börjar med OnePlus 5T. En grym telefon på många sätt. Den har grym prestanda och en ny kamera. Och den här kameran är faktiskt bättre än vad den var i OnePlus 5. Men här stöter vi på en lite underlig grej. För likt OnePlus 5 så har OnePlus 5T dubbla kameror. Och grejen är bara att 5T har en andra kamera som inte är monokrom som Huaweis. Och inte har ett zoomobjektiv som iPhone 10 eller Samsung Galaxy Note 8. Den har istället högre upplösning och samma bländarvärde som huvudkameran. Och den saknar optisk bildstabilisering. Så den sekundära kameran aktiveras i mörka miljöer. Och visst, OnePlus 5T är bättre än OnePlus 5 i mörka miljöer. Men att ha en extra kamera bara för mörka miljöer är en ganska konstig idé enligt mig. Särskilt när den här sekundära kameran har högre upplösning och samma bländarvärde. Hade den andra kameran haft en större sensor eller ett bättre objektiv så hade det kanske varit försvarbart. Men detta är bara ganska underligt. Vi hade mycket hellre sett OnePlus lägga sin energi på en riktigt bra kamera istället för att späda ut det. Typ optisk bildstabilisering hade till exempel varit ett stort plus. Eller varför inte en bättre kamerasensor som kan fota porträttbilder utan dubbla kameror som tar upp extra plats. Typ Google Pixel 2 exempelvis. Jag menar, ska du ha två så får du åtminstone göra något med den andra. Razer Phone har ett liknande problem. Den har också två kameror. Den har dock en sekundär kamera som fotar med ett inzoomat objektiv. Problemet är att den här sekundära kameran är riktigt usel. Den är meningslöst dålig faktiskt. Den har inte ens stöd för porträttläge. Razer säger att de ska skicka ut en uppdatering på den här kameran. Men som den är just nu så är den bara onödig, den här andra kameran. Nu till min poäng. Man måste inte hoppa på alla trender. Ibland kan det vara värt att prioritera och välja bort onödiga saker om man inte kan göra de nya trenderna på rätt sätt. Jag har samma poäng med OnePlus 5T och dess nya skärm. För skärmen i OnePlus 5T är i princip exakt samma skärm som OnePlus använde tidigare. Den skillnaden är att den är lite längre nu och har ett 2.1 eller 18.9-format istället för det klassiska 16.9-formatet. Och det gör att skärmen är lite större än tidigare. Så telefonen i sig är visserligen också lite större, men skillnaden är minimal. Men det finns ett problem här. Bara för att den nya är längre eller inte när det är bättre. Och det är att Android är riktigt dåligt optimerat för avlånga skärmar. Det har tvingat tillverkare såsom Samsung och Huawei. By the way, vår test av Huawei Mate 10 Pro kommer nästa vecka. Det har i alla fall tvingat dem att göra anpassningar i sin mjukvara, men det har inte OnePlus gjort. Och det gör att de här största fördelarna med en avlång skärm inte riktigt går att utnyttja på OnePlus 5T. En fördel är till exempel att man får plats med större appar ovanpå varandra när man har en avlång skärm. Här tittar jag till exempel på en video och skriver ett sms samtidigt. Försöker jag göra samma sak med OnePlus 5T så... Du kan inte ens hantera den. Nej, det gör inte OnePlus 5T till en dålig telefon. Vi gillar den skarpt och den är en av marknadens absolut bästa alternativ i sin prisklass. Men... Så gör det också bara så löjliga grejer ibland. Och som sagt, den här Huawei Mate 10 Pro. Testet kommer nästa vecka, så glöm inte att prenumerera.